Nästa uppgift nu då, så har vi K är lika med I sub 2 minus I sub 1 genom X sub 2 minus X sub 1. Så har vi A där, om det är punkt A, punkt B, så har vi negativ 2. K är lika med negativ 2, subtraherar med negativ 8, genom 0 minus negativ 3. Så har vi negativ 2 plus 8 genom 3, så har vi 6 genom 3 är lika med 2. Så k är 2. Eller gör vi tvärtom, så har vi k är lika med negativ 8 minus negativ 2 genom negativ 3 minus 0. Så har vi negativ 8 genom plus 2 genom negativ 3. Så får vi negativ 6 genom negativ 3, så får vi också 2. Okej, vi tittar på B. Här är vårt A, här är vårt B. Så har vi K är lika med. Har vi negativ 4 minus negativ 1 genom 7 minus negativ 5. Så har vi negativ 4 plus 1 genom 7 plus 5. Så får vi negativ 3 genom 12 är lika med negativ en fjärdedel. Okej, förkorta den. Eller negativ 0,25 om ni vill svara på det sättet. Eller k är lika med, vi växlar. Vi har negativ 1 subtraherar med negativ 4 genom negativ 5 subtraherar med 7. Så har vi blir det? Negativ 1 plus 4 genom negativ 12, så har vi 3 genom negativ 12 är lika med negativ en fjärdedel också.